Din Kalle Anka. Den låg på bordet. Men så plötsligt kom den tjuv införande genom fönstret och stal din Kalle. Men pappa ringde genast till polisen som skickade hit sin specialutbildade serietidningsstyrka. De sökte överallt, vände upp och ner på allting. Till och med på mormor. Till slut hittar de ett spår. Har ni sett mina grillvantar? Tjuven hade tappat sina grillvantar. Varför gör mamma inbrott i sitt eget hus och skär min Kalle? Polisen tror att mamma är en ukrainsk spion som jobbar för den franska regeringen. Det är därför mamma går lära sig franska. Och vad tror du hon lär sig där då? Attack la maison avec les... Kalle Anka och Company. Våra historier är bättre än dina. Nytt nummer, ute nu.